Nu har vi packat ihop tältet och sitter i bilen och håller på att köra ut från Prag. Nu är vi på väg mot Kutna Hora. Utanför kyrkan, Cemetery of All Saints. Ja. Och det är ju i den här kyrkan som alla skelett finns. Skelett från 40 000 människor. Nu är vi här i kyrkan och som ni ser så är det en ganska makaber syn att komma in till. Alltså alla dessa skelett, dödskallar och grejer. Men alltså tydligen så är det inte döden i sig man ska fokusera på här enligt kyrkan, utan det är att vi alla är jämlika inför döden, liksom, spelar ingen roll vem du är. Och att man liksom hyllar tron om att det finns ett efterliv. 40 000 människoskelett finns här. Väldigt många av dem dog under pesten faktiskt. 30 000 pestoffer begravdes här. Det är som taget ur en Rob Zombie-film typ, känns som. Men det är häftigt samtidigt, tycker jag i alla fall. Lite läskigt nästan. Det är ganska groteskt på något vis, kan jag tycka. Bara massa ben överallt. Vad tycker du? Är det konstigt? På slutet av 1700-talet så övergavs kyrkan. Och då var det en rik familj, Schwarzenberger-familjen, som köpte kyrkan. Denna kyrkan från kyrkan, eller från stiftet. Och det där är deras vapensköld, alltså deras familjecrest. Och vad de gjorde var att de typ renoverade upp kyrkan och så till att göra en ordning så att det blev fin. Så den som Mille kallade polisbrickan är en familjesköld då. Och så den ser ut i dödskalleformat. Nu är det dags för lunch och vi ska åka upp till en kyrka i Kutna Hora som heter Santa Barbara-kyrkan. Utan att ha sagt, inte så. Ja, kolla, de har en fin utsikt upp också. Så lunch, utsikt och sen går vi vidare till Bratislava.
Alltså kolla denna vin. Så jäkla snyggt alltså. Nu ska vi köpa en vignett här. Man behöver tydligen en sån också. Har du något i ögat? Nej, men det är så ljust. Den här gågatan är grym. Det finns inga bilar här och det är gamla fina hus. Och bara allmänt gemytligt och mysigt. Det är mycket folk. Och barnen jular som idioter. De kommer typ köra över någon. Det är inte bilarna som är farliga, det är barnen. Kom till innan, Ville. Kom nu. Sist du och jag var här, Sebastian, var 1994 när vi var typ 7-8 år gamla. 6 kanske. Och det var strax efter kommunismens fall. Och det enda minnet jag har, det var att det var väldigt skitigt. Det var spårvagnar, det var grått och det var ingenting att ha. Men jag tycker det är skitfint här nu. Absolut. Hur går det? Ja, det här är jobbigt alltså. Det är uppförsbacke nonstop. Kullersten som är sjukt ojämn. Och det är varmt. Men det kommer vara värt det. För jag utsikten. Hoppas det. Ja, jag hoppas det. I alla fall. Och vi lyckas nog pricka in solnedgången också. Ja, jag är helt slut. Jag måste ha en kall öl snart. Här har vi slottet. Jag hoppas verkligen att det här är värt det. Det hoppas jag med. Kommer du? Ja. Okej, we made it to the top. Kolla. Det är solnedgång över Bratislava med slottet. Magiskt. Ja, det kommer inte bli bättre. Nu sitter vi här med Bratislava i bakgrunden på muren på slottet. Och som vi sa, det var lätt värt det. Lätt värt det. Absolut. Helt underbart. Ta mat. Vad ska vi äta? Vi ska äta massor med mat, det är det enda jag tänker säga. Men i väntan på maten ska komma så har vi varit inne på en souvenirbutik och som vanligt köpt våran magnet. Den livsviktiga magneten. Vi köper ju en magnet på varje ställe vi är. Jag tycker den här var väldigt fin. Så den får det bli. Skål. Cheers! Fucking great like.
vi sa ju innan att när vi var här första gången 94, vi har inte jättegoda minnen liksom. Det var bara allmänt grått och tråkigt och skitigt och smutsigt och så. Så jag hade inga förväntningar att komma hit, men allt har varit bra. Utsikten, vädret, gatorna vi har gått på har varit jättemysiga. Och så har vi ätit typ skitgod måltid alltså. Shit vad gott det var. Ja, riktigt fint. Och slovensk öl, eller slovakisk öl är god. Slovakiskt vin är gott. Gatorna här är faktiskt bättre än Göteborg. Eller Göteborg är ju fint musikvis, men det är mycket mysigare här. Ja, för det är inte lika mycket människor. Det är också det. Det är inte så mycket människor här. Trafiken, alltså det är så kul när man kommer till ett ställe man inte hade förväntningar på. Och så bara blows your mind away. Alltså jag kan inte prata för jag är så häpen över. Riktigt bra. Vad har ni hittat? En staty som en gubbe håller på att gå upp för en brunn. Okej. Och Sara, varför är det en staty i en brunn här? Tydligen så är det så här att runt om här i Bratislava inne liksom i stadskärnan så finns det massa olika statyer. Så det finns så här att man kan liksom gå och leta efter olika statyer och det här är en av dem då.